Jaha, då vill jag hälsa er alla välkomna att fira gudstjänst denna söndag. Ni som sitter hemma framför era skärmar, som merparten gör, och vi är några stycken som är här för att försöka få den här gudstjänsten att bli till. Som sagt, varmt välkomna att fira gudstjänst denna dag, denna söndag, och i temat idag är bönsöndagen. Fantastiskt härligt tema tycker jag. Och bönsöndagar och bönedagar, det är ju alla dagar egentligen på året för oss som är troende. Men idag är det speciellt bönesöndagen, och det tycker jag låter väldigt gott att få ha en egen bönedag. Så det ska bli härligt. Idag, denna gudstjänst, så ska vi få lyssna till Kim Lillskog som kommer att predika Guds ord för oss. Och vi ska hjälpas åt att sjunga lite några unisona sånger här. Och så får vi se vad händer bär, men det är det som är tanken i alla fall. Och innan jag går vidare och ber en liten nedskriven bön till att börja med, så vill jag bara titta lite framåt i tiden och se vad som ligger planerat. Och det vi har närmast planerat, det är, som ni vet, så är det ganska sparsamt i våra program just nu på grund av vissa omständigheter. Men nästa söndag, då är det ingen vanlig gudstjänst, utan en ovanlig gudstjänst. Alltså det är ingen gudstjänst här i kyrkan eller i framför skärmarna, utan vi har då en gudstjänstpromenad som vi har haft ett par gånger tidigare och som är väldigt trevliga. Där man utgår härifrån kyrkan, utanför kyrkan, och sen så går man då en snitslad liten bana genom byn. Där det är upphängt lite bibelställen och bibelord och tankar som man kan stanna och tänka över. Och det är ingen speciell starttid. Ja, starttid kanske är det klockan från 10 eller? Från klockan 10. Men sen är det ingen tid. Utan sen är det solen som avgör det hela. När solen börjar gå ner, då är det för sent att gå den här vandringen. Då plockas lapparna ner. Så hela söndagen, så länge det är ljust, har vi på oss från klockan 10 då alltså. Nästa söndag. Det är trevligt. Det kan vi verkligen hänvisa till, som sagt. Och om vi då ska hoppa fram söndagen därpå, alltså om 2 veckor, då skriver vi den 23 maj redan. Då har vi först en tillsammansgudstjänst. Det är pingstdagen den dagen förresten, men en tillsammansgudstjänst. Och vidare information kommer väl i mails framöver hur det ska gå tillväga. Men sedan på kvällen, söndagkvällen den 23 maj, klockan 18.30, då har vi ett digitalt församlingsmöte. Och länk till denna skickas ut senare i ett mejl. Men det är ett digitalt församlingsmöte om 2 veckor, den 23 maj klockan 18.30. Det är väl det som ligger framför närmast i tiden. Och då ska jag be att få läsa faktiskt en bön. Eller be en bön, vill jag hellre säga. Ska vi se om vi hittar den dagen. Jag tyckte jag hade den så bra uppmarkerad här, men det ska vi snart hitta. Det är den 9 maj. Här har vi den. Där står en bön. Och vi ska be denna tillsammans. Gud, lär mig på nytt att be. Du har redan, när du skapade mig, gett mig kraften att ropa till dig. Nu ber jag dig, låt mig få växa. Lär mig mera. Min bön är en spegling av min mognad. Det vet jag redan, men Gud, låt mig mogna. Låt mig komma närmare dig. Låt min bön få mogna efter ditt sinne. Vi ska också ta och be för dels för gudstjänsten idag här, men vi ska också be för våra barn. Barnen som finns i vår omgivning och runt om i världen som är barn idag helt enkelt. Och barnens ljus är redan tänt och lyser så vackert. Och vi knäpper våra händer också. Tar vi en stund där vi ber för våra barn och för gudstjänsten. Herre, tack för alla barn som finns runt om i vår värld. Som växer upp. Detta kommande människosläkte som ska ta över en gång i tiden. Men vi ber för dem just nu när de är barn, Herre. Vi ber för församlingsbarnen. Vi ber för barnen vi har i våra barn- och ungdomsgrupper här i församlingen. Vi ber för barnen som finns här i Hör. Skåne, hela Sverige, ja hela världen.
Tack att du älskar alla barnen precis lika mycket. Du har inga favoriter, utan du tycker om alla barnen, och du har ett speciellt kärlek och speciellt öga till just barn, det vet vi. Vi ber för alla barn här. Barn som har det jättetryggt och jättebra, men också barn som inte har det bra av olika anledningar. Både här i vårt land, men också ute i världen. Herre. Det finns krig och det finns hungersnöd och det finns våld och tråkigheter, men det finns också kärlek och värme. Men här var med alla barn vi ber. Och vi signar de barn som vi får, och ungdomar som vi får kontakt med här i vår församling, som sagt, så att vi får så ut ett frö i deras hjärtan, Herre. Även om man kanske inte märker det just nu, så finns det där och gror. Vi signar också gudstjänsten här idag, Herre. Tack att du är med, Kim. Du har lagt på hennes hjärta att förmedla idag. Du är med de som har kommit hit här för att hjälpa till att sjunga. Du är med Maggan som spelar, och du är med Thomas som sköter ljud och bild. Och du är också med mig, Herre. Vi signar den här gudstjänsten, och du är framförallt med de som sitter framför skärmarna där hemma och tar del av gudstjänsten. Vi signar den här så den får bli som du vill. Det ber vi om i ditt heliga namn. Amen. Då ska vi ta och sjunga i dagens första psalm. Jag hoppas att ni där hemma har tagit fram era sångböcker eller psalmböcker, och så ni kan följa med i psalmerna och i bibeltexterna sedan. Men vi ska sjunga sång nummer 210. En gammal härlig sång som är rekommenderad för den här dagen. Annars hade jag kanske inte riktigt tänkt på den sången, men sen när jag såg att den var rekommenderad, så tänkte jag den tar jag med. Och det ger mig lite associationer till när jag gick i första klass en gång i forntiden. Och då sjöng vi den här sången. Det var två sånger som vår lärarinna alternerade mellan. Och det var denna och Din klara sol går åter upp. Så att man får lite sådana här vibbar från första klassen när man hör den här sången. Men man får försöka lägga dem åt sidan och titta på, eller lyssna på innehållet. Sång nummer 210. Jag lyfter ögat mot himmelen. Ska vi dela ett Guds ord här tillsammans. Och ifrån Efesebrevet kommer jag att läsa här nu. Efesebrevet, det tredje kapitlet, vers 14-21. Och det står på sidan 1575. Om ni vill följa med i era psalmböcker. 1575, alltså längst upp i vänster hörnet. Efesebrevet 3, där det står så här. Jag vill falla på knä för Fadern, efter vilket allt vad Fader heter i himlen och på jorden har sitt namn.
Måtte han i sin härlighetsrikedom ge kraft och styrka åt er inre människa genom sin ande, så att Kristus genom tron kan bo i era hjärtan med kärlek. Stå fasta och var stadigt rotade i honom, så att ni tillsammans med alla de heliga förmår att fatta bredden, längden, höjden och djupet och lära känna Kristi kärlek, som är väldigare än all kunskap, tills hela Guds fullhet uppfyller er. Han som verkar i oss med sin kraft och förmår att göra långt mer än vad vi kan begära eller tänka, hans är härligheten genom kyrkan och genom Kristus Jesus i alla släktled, i evighetens evighet. Amen. Kraftfulla ord, vill jag lova. Härliga ord. Nu ska vi ta och sjunga en sång igen. Och som Margan sa förra söndagen, att hade det varit vanliga förhållanden så hade vi tagit upp en kollekt nu. Men det ska vi göra på vårt tillfälliga sätt. Vi ska swisha. Vi har möjlighet att swisha vår kollekt just nu. Eller senare under dagen när man kan och vill. Vi ska sjunga sång nummer 212 i alla fall. Långt bortom rymder vida. Och så swishar vi till församlingens verksamhet. För det behövs ju inkomster, även om det har lite verksamhet, så är många utgifter likadana. Så tänk på detta. Och efter det så släpper vi fram Kim till att predika. Vi måste hålla i oss, oavsett om vi är redo eller inte. Du lever för kampen
när kampen är det enda du har. Vi är halvvägs där. Vi lever på en bön. Ta min hand. Vi kommer klara det. Jag svär. Vi lever på en bön. Du som har sett tillräckligt mycket på Så ska det låta eller gjort tillräckligt många musikquiz kanske översatte det där till engelska i huvudet och kom fram till att jag har gjort en tolkning av en ganska så känd låttext. En klassiker om du frågar mig. Den har funnits med mig hela mitt liv. Å andra sidan är ju inte mitt liv superlångt, så det säger kanske inte så mycket om musikhistorien. Det är inte ett klassiskt stycke jag har översatt, utan en modern klassiker. Ja, ungefär. Släppt 1986 av rockbandet Bon Jovi. Living on a Prayer. Leva på en bön. Trots titeln så handlar inte den här låten om ett särskilt superkristet liv. Tommy som jobbar i hamnen och Gina som jobbar på en restaurang drömmer sig bort. Längtar efter ett annat liv, ett lättare liv. De lever på en bön, sjunger John Bon Jovi. Men begreppet kanske är mer av ett amerikanskt uttryck och lite mer sanningsenligt översatt så skulle de kanske leva på hoppet snarare än på bönen. I alla fall i en så här halvsekulariserad värld vi har. Att leva på ett hopp. Att leva på en bön. Från mitt eget perspektiv är det trots allt möjligt att de två är synonymer. Kanske till och med är det så att vi behöver påminnas om att de är synonymer. För de är ju oerhört närbesläktade. Vi ber för att vi hoppas. Och vi hoppas när vi ber. Och dagens evangelietext skulle jag säga handlar om just precis det. Jag läser från Lukas evangeliet kapitel 18. Verserna 1-8. Och i psalmer och sånger så finns den här berättelsen på sidan 1575. Lukas evangeliets kapitel 18. Jesus gav dem en liknelse för att lära dem att alltid be och inte ge upp. I en stad fanns det en domare som varken fruktade Gud eller brydde sig om människor. I samma stad fanns en änka. Och hon kom gång på gång till honom och sa: låt mig få ut av min motpart vad jag har rätt till. Till en början ville han inte. Men sedan tänkte han: inte för att jag fruktar Gud eller bryr mig om människor. Men så besvärlig som den där änkan är, ska jag låta henne få ut vad hon har rätt till. Annars pinar hon livet ur mig med sitt springande. Och Herren sa: där hör ni vad en orättfärdig domare säger. Skulle då inte Gud låta sina utvalda få sin rätt när de ropar till honom dag och natt? Skulle han låta dem vänta? Jag säger er. Han ska snart nog låta dem få sin rätt. Men människosonen, ska han finna någon tro här på jorden när han kommer? Jesus gav dem en liknelse för att lära dem att alltid be och inte ge upp. Visst är det lite skönt när Lukas lägger till den där meningen. Då behöver vi inte fundera på vad den här liknelsen går ut på. Det är solklart. Vi vet vad Jesus snackar om. Lärjungarna ska lära sig att alltid be och inte ge upp. Vi ska lära oss att alltid be och inte ge upp. Att be och behålla hoppet. Hoppet om svar på våra böner. Hoppet om att få det vi har rätt till.
Och plötsligt så blir det inte riktigt så enkelt och självklart längre. Jag studsar alltid på den där bilden av Gud som ska ge svar. För visst har jag erfarenhet av att få svar, men jag har också erfarenhet av att svaren verkar utebli. Och det där är väl en ständig utmaning, tänker jag. I alla fall för mig. Balansgången finns i varje bön. Hur mycket vågar jag hoppas? Hur stor är egentligen Gud? Ber jag om för lite? Ber jag om för mycket? Undviker jag att be om en del saker för att jag inte riktigt lyckas tro att Gud har det i sin hand? Är jag rädd om mitt eget hjärta och låter bli att hoppas ibland för att också undvika besvikelse? Men samtidigt så tror jag ju att Gud har allt i sin hand. Att Gud är störst av allt. Och ändå väntar jag fortfarande på svar. Hur ska jag då våga be nästa bön? Änkan som Jesus berättar om i sin liknelse. Hon låter inte domarens nekanden sätta stopp för henne. Hon går tillbaka trots en massa nej. Och till slut får hon ett ja. Hon levde på hoppet och fortsatte. Hon lät inte de tankar som spökar hos mig ibland, och som jag tror också spökade hos henne. Hon lät inte de tankarna ta överhanden. Hon bad om sin rätt, igen och igen. Jesus gav dem en liknelse för att lära dem att alltid be och inte ge upp. I liknelsen figurerar inte bara änkan. Jesus jämför också Gud med domaren. Där hör ni vad en orättfärdig domare säger. Skulle då inte Gud låta sina utvalda få sin rätt, när de ropar till honom dag och natt? Liknelsen används inte bara rakt upp och ner. Den används i kontrast. Gud är inte alls som domaren. Gud är tvärtom. Den orättfärdige domaren låter änkan vänta. Trots att det i lagen var tydligt att domarna hade särskilt ansvar för just änkors rätt. Änkorna var ju bland de mest utsatta. Att den här domaren inte tog sitt uppdrag på allvar fick troligen lärjungarna att verkligen rygga tillbaka. Vad håller han på med? Domaren var verkligen orättfärdig. Och Gud är tvärtom. Gud skulle inte låta sina utvalda vänta, säger Jesus. Gud har större omsorg om oss än så. Gud ska definitivt ge oss vår rätt. Men vad är vår rätt? I änkans fall handlade det troligen om tillgångar. Kanske ärvda pengar. Men för oss, vad är vår rätt? Och om ni delar min erfarenhet så kanske det säger oss att ja, men det är nog inte rätt till bönesvar som Jesus berättar om. För de har ju som sagt en tendens att dröja ibland. Och det vi har rätt till, det ska ju inte dröja alls enligt Jesus. Svaret på Jesus retoriska fråga om Gud skulle låta folket vänta är förstås nej. Så vad är det då Gud delar ut utan fördröjning alls? Tolkningarna är många. Det finns inte bara ett svar. Men om vi idag håller oss till en och samma berättelse, till en och samma liknelse, så tänker jag att det kan handla om bönen. Att det Jesus sysslar med i dagens berättelse är ett cirkelargument. Jesus gav dem en liknelse för att lära dem att alltid be och inte ge upp. Vi har rätt till bönen. Gud är bara en bön bort. Vi har rätt till ett liv med Gud. Och det kan göra all skillnad.
Genom att alltid be och inte ge upp får vi öva i det som änkan verkar göra naturligt. Om vi inte är lika övertygade i vårt hopp som änkan är, som inte ger vika för avslagen på sin bön utan fortsätter. Om vi inte är lika stensäkra på det vi hoppas på som hon är, så är det min övertygelse att bönen gör skillnad. För inbyggt i bönen finns hoppet. Att vi har någon form av hopp och tro, det är kanske en förutsättning för att vi faktiskt ska knäppa händerna och be. Men samtidigt så tror jag att bönen kan vara den där gnistan som faktiskt tänder hoppet också. Med bönen kan vi påminna oss själva alldeles handfast om vad vi faktiskt tror. Vi kan lite tydligare leva på hoppet, leva på bönen. Gud är inte en orättfärdig domare. Gud ger oss ett liv i bön och ett liv med Gud själv. Och då kan vi vara trygga med att alltid be och inte ge upp. Låt oss be tillsammans. Tack Gud för bönen, för relationen till dig. Tack för att du alltid finns där, även om vi inte alltid ser det. Hjälp oss Gud att när vi inte ser det ändå behålla hoppet. Gud, jag ber och tackar dig för att vi får vara i din närhet. Får leva i din närhet varje dag. Tack för att vi får lov att fira gudstjänst, om än på distans på många sätt. Tack för att det är något handfast att leva i tron på. Tack för att gudstjänsten får ge oss ny skjuts in i nästa vecka. Och jag ber Gud att vi ska få fyllas med mer av ditt hopp. Hoppet om att du har världen i din hand. Jag ber Gud att det hoppet ska göra oss lite mer ihärdiga, lite mer som änkan. I bönen och i livet vi lever i den här pandemin. Hjälp oss Gud att härda ut lite till. Och tack Gud att du ser alla andra utmaningar vi står inför. Jag ber om din omsorg över oss alla. Jag ber Gud särskilt för dem som är sjuka. Kom med din kraft och ditt helande där det är möjligt. Och tack Gud att du också finns med oss i allt annat vi ställs inför. Hjälp oss att hålla kvar i hoppet och i tron i vår vardag. Gud, jag ber för den som längtar efter dig, Herre. Var nära, Gud. Omslut de människor som behöver din trygghet. Utmana dem som behöver pushas lite för att ta nästa steg i tro. Och hjälp oss, Gud, att som församling vara redo att möta den som vill vara en del av ditt rike, vill vara en del av församlingsgemenskapen. Och jag ber Gud att du ska möta oss i våra böner. På de sätt vi ber, på de sätt vi lyssnar och på de sätt vi behöver. Tack Gud att du bara är en bön bort. Tack Gud att vi får leva på hoppet med tron och på bönen, Herre.
Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Vi ska sjunga tillsammans. Nummer 574. 574. Herrens välsignelse, så tänkte jag återupprepa den episteltext som Christer läste tidigare. Det är en bön som Paulus har skrivit och jag tänker att den bönen vill jag nu be för er. Jag vill falla på knä för Fadern, efter vilken allt vad Fader heter i himlen och på jorden har sitt namn. Måtte han i sin härlighets rikedom ge kraft och styrka åt er inre människa genom sin ande,
så att Kristus genom tron kan bo i era hjärtan med kärlek. Stå fasta och var stadigt rotade i honom, så att ni tillsammans med alla de heliga förmår fatta bredden och längden och höjden och djupet och lära känna Kristi kärlek som är väldigare än all kunskap, tills hela Guds fullhet uppfyller er. Han som verkar i oss med sin kraft och förmår göra långt mer än vi kan begära eller tänka. Hans är härligheten genom kyrkan och genom Kristus Jesus. I alla släktled, i evigheters evighet. Amen. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig av sin frid och fred. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Ja, våran gudstjänst är slut nu. Tack ni som har varit med via skärmarna där hemma. Och tack ni som har medverkat här allihopa. Tack Kim för en fin predikan. Och ha en härlig söndag nu, och vi ses och möts snart igen. Gud välsigne er alla. Tack ska ni ha.